Välkomna till FNTV. Det här är kanalen för dig intresserad av aktier i tillväxtbolag. Och idag så har vi med oss Christian Ander, vd och grundare för Goobit Group. Välkommen hit. Tack så mycket. Ja, du har gjort comeback som vd igen för Goobit och ersatt Erika Eliasson. Varför skedde detta vd-byte just nu? Erika är fortfarande aktiv och hjälper bolaget att driva saker och ting framåt. Så det är inte så att hon har slutat. Och jag såg den här möjligheten att kliva in och ta större ansvar i bolaget som jag en gång har startat. Just det. 2012, stämmer det? Jajamän, det har gått många år, så det är 10-årsjubileum i år. Ja, ni är verkligen en av pionjärerna på den här unga marknaden, kan man ju då säga. Ja, du som grundare har ett unikt perspektiv på bolaget. Vi kan komma tillbaka till det, men först idag då. Ni släppte er Q3 för perioden november 21 till januari 22. Hur skulle du sammanfatta den här rapporten i dina ord? Ett turbulent kvartal. Det var många utmaningar, men vi har också passat på att bygga ut våra funktioner och tjänster internt. Speciellt vår AML-förmåga har vi boostat upp. Just det. Vill du förklara det, AML, för de som inte känner till branschlingot? Förmågan att förhindra penningtvätt och terroristfinansiering bland annat. Ja, just det. Så det är en ganska viktig hörnsten i alla bolag som jobbar inom finans framförallt. Ja, precis. För det här är någonting som Finansinspektionen då bland annat tittar ganska noga på just nu. Ja, men det gör de. De genomför en granskning på hela branschen sedan i oktober förra året. Mm. Men kommer fortgå ett par månader till. Just det. Men man vet aldrig när de blir klara. Ja, viktiga frågor att ha koll på. Men om vi ska gå in lite på siffrorna här först då. Nettoomsättningen ökade 43%, eller minskade 43% till och med, till 76 miljoner. Och rörelseresultatet blev minus 6 jämfört med plus 1,5 för föregående kvartal. Mm. Hur ser du på de här siffrorna? Det är ju såklart utmanande när vi förlorar vårt primära betalningsmedel, att det slår direkt på omsättningen. Ja, och det är Swish då du tänkte på? Det är Swish, ja, precis. Nu idag så finns det ju flera andra direktbetalningar som är minst lika bra som Swish. Så vi arbetar hårt med att integrera ett flertal sådana och bara vänta på klartecken från olika partners innan vi kan sätta igång det igen. Just det. För det här är egentligen ingen nyhet. Ni vinstvarnade ju också tidigare i år för att siffrorna skulle peka neråt som ett resultat då av de här problemen. Men för de som inte följer bolaget så noga, vill du bara kortfattat gå igenom vad är det som har hänt och var står vi nu när det gäller just Swish och era bankavtal? Ja, men det var vår affärsbank då, SEB, som jag haft i 7 år. Som hade ett policybeslut och tog ett beslut som De tyckte själva inte att de hade tillräckligt med kundkännedom på oss och andra kryptobolag. Och det påverkade oss då väldigt negativt. Tyvärr fick vi väldigt kort respit, så att det blev en dramatisk, ska man säga, utveckling. Just det. Och det har pågått en rättsprocess också, eller hur? Vi ansökte om rättsskydd, vilket betyder att då kan man få ska man säga, snabb hjälp från domstolen att åtgärda problemet. Däremot följde på en teknikalitet att det vi hade förlorat var också det som var skyddsåtgärden, och då ansåg de att då måste ni ta det till en riktig, ska man säga, rättsprocess och inte en skyddsåtgärd. Ja. Okej, så att er aktiekurs har ju drabbats ganska hårt av de här motgångarna. Mm. Hur ser det här ut framåt då? Har ni någon ny lösning på gång? Alltså, det är såklart jättetråkigt att det har gått ner. Och det ser vi ju också på antalet aktieägare och sådär, att det är en del som har lämnat. Men många är fortfarande kvar, och jag tror ju stenhårt på bolaget. Ja, du har passat på att tanka lite. Jag passade på att tanka lite. Ja. Gillar att köpa dippar sådär. Ja. För det har ju varit en dipp för branschen, kan man väl säga. Det har det varit. Andra bolag har ju drabbats också av en viss sektorrotation och så vidare. Ja, men det har det varit. Det har varit en turbulent kvartal för hela kryptobranschen. Men samtidigt så ser jag att siffrorna pekar uppåt nu. Och det är ju många andra företag utanför branschen som kliver in nu i krypto på olika sätt. Om det är NFT eller om det är Bitcoin eller vad de nu hittar för område som de tycker om.
Ja, det är ju tydligt att ha en smidig betallösning är viktigt för kunderna då som vill nyttja de här kryptotjänsterna. Och ni har hållit på sedan december med att ta fram en alternativ lösning. Varför tar det så lång tid? Banker och betaltjänstleverantörer är inte de snabbaste aktörerna på marknaden, utan de ska ju göra sin kundkännedom på oss och granska allting vi gör så att de känner sig trygga med det beslutet. Sen i och med Rysslandskriget som påbörjade här i, ja, tidigt i år, så har det gjort att sanktioner mot Ryssland har gjort att bankerna är ännu försiktigare. Mm. Och det här är också någonting som FI har tagit upp med oss och branschen, att vi tittar på det också och följer den utvecklingen mycket noga. Ja. Men när ni väl då har fått en ny betalningslösning på plats då, som ni tycker är lika bra som den som ni har haft hos SCB, hur ska ni då få tillbaka handelsvolymerna? Hur ser planen ut här framåt? Det, i och med att vi gör den här nya integrationen, så kommer vi också nå nya områden. Det är inte helt klart exakt vilka områden vi kommer in i, men det kommer bli lättare att gå in i nya marknader. Mm. Sen tror jag att väldigt många av våra kunder gillar vår tjänst och vår produkt, så att de kommer komma tillbaka. De tycker att som det är nu är det kanske lite omständigt att göra en växling. Så ett hack i kurvan. När kommer ni nå lönsamhet i den existerande affären då, så som det ser ut nu med det här bakslaget i åtanke? Jag hoppas att lönsamheten är tillbaka samma dag som betalalternativen är tillbaka. Mm. Så det kan ske ganska snabbt då. Mm. Ja, om vi blickar lite längre framåt då. Ni släppte ju även idag ett annat pressmeddelande efter rapporten, noterade jag, angående ett LOI i Holland tror jag det var. Kan du berätta lite mer om vad det här gäller? Ja, men vi har tagit vår AML-förmåga, alltså penningtvätts- och terroristanalysförmåga, och paketerat det till ett stort spelbolag som har hundratals miljoner då, kunder. Mm. Och de har börjat också med krypto och har gjort eller och ska göra NFT drops. Mm. Och det betyder ett hett område. Det är ett hett område som många pratar om. Vad är en NFT drop då? Ja. Återigen. Precis. Branschlingo. Nej, men det är helt enkelt en digitalt ägarskap som man lägger på en blockkedja. Och i spelföretag så handlar det mycket om avatarer eller andra spel, ska man säga. Konstverk kan det vara. Bored Apes eller vad heter det? Det kan vara konstverk också. Ja. I det här fallet så är det mer spelrelaterat inne i dataspelet. Just det. Och då vill de säkerställa att när de säljer de här digitala objekten då till sina kunder, att de medel som de mottar är kosher. Så att det inte är något konstigt med den krypton. Just det. Och det är det som löser åt dem. Ja, precis. För virtuell valuta, det var ju spelbolagen och spelen var ju egentligen den första plattformen som började utnyttja det, eller hur? Absolut. Ja, så det finns en lång historia där och ganska mycket kunskap också. Absolut. Ja. Men spelbolagen, de är ju mycket techkunniga och deras kunder är också techkunniga, så att det är ett stort kryptointresse därifrån. Så vi ser ju det här partnerskapet med ett stort spelbolag som en otrolig möjlighet att komma in i en helt ny marknad med både nya kunder och nya affärsmöjligheter. Mm. För det är ju intressant. Så ser ni det som en möjlighet för Goobit att liksom expandera verksamheten idag och röra er mot nya områden, spelbransch? Alltså, vad har ni mer i pipen som ni tittar på? Ja, men fördelen med att vara ett SaaS-bolag också är att då faller man inte under... Där kom det ett ord till. Ja, software as a service. Ja. Precis. Ja. När man erbjuder mjukvara, då blir man ju global direkt. Ja. Medan man erbjuder finansiella tjänster så är man väldigt begränsad till det legala området finansiella tjänsten händer i. Så att en mjukvaruprodukt då kan nå en annan global räckvidd som har betydligt större möjligheter. Så ni kan skala upp den befintliga affären snabbare på det sättet? Vi kommer skala upp den här AML-affären och sen får vi se hur vi kopplar på de finansiella tjänsterna på detta. Okay. Men det kan absolut bli en språngbräda ut till en större marknad. Mm, intressant. Om man tänker lite längre framåt då, hur ser du på liksom vad den framtida affären finns för Goobit inom krypto och blockchain? Alltså det verkar ju vara ett område som expanderar på många olika så sätt och vis. Krypto har ju sina 4-årscykler som möjligen kanske kommer bli mindre och mindre påtagliga som 4-årscykel. Men i varje cykel så kommer det otroligt mycket innovation. Och just nu den senaste cykeln som vi fortfarande är inne i då,
så har just NFT, digitala samlingsobjekt, varit en drivande utveckling. Och det är ju konstverk, men det är också, nu tittar Spotify på det bland annat. Just det, och de för har... inom musik har man ju sett att det har börjat ta fart nu. Precis, ja. Så det är musik, det är konst, det är dataspel. Så att jag tror att vi har en extremt explosiv utveckling framför oss där andra nya bolag som är intresserade av det här kliver in. Som inte är finansiella bolag så som har varit mycket hittills. Men samtidigt så ser vi att många storbanker i USA och Asien, de har ju också börjat erbjuda ren krypto, ska man säga, baserade tjänster. Just det. Så att, kan man se det då som att ni går lite från att ha varit en mer renodlad växlingstjänst för kryptovalutor och så vidare. Man kan köpa bitcoin och andra kryptovalutor till att ni liksom erbjuder er plattform till andra leverantörer. Ni blir mer en business-to-business SaaS-plattform. Ja. Absolut. Så vi vill ju ha stora plattforms-providers som kunder också. Mm. Så det blir, nu tar vi det här spelbolaget och utforskar spelindustrin som jag tror är en väldigt explosiv kombination med kryptospel. Och sen så tittar vi vidare på ja, men till exempel streamingbolag, och då är streaming både video och musik. Bland annat. Intressant. Och om man bara tittar lite nu i närtid, nu har du precis hoppat in som vd igen eller ganska nyligen. Vad är ditt fokus här i närtid? Oj, det är en mycket bra fråga. Det finns så många spännande och roliga saker att ta tag i. Men just nu är mitt fokus den övergripande strategin. Hitta nya branscher och nischer. Och just nu är då NFT det heta. Och sen om det dyker upp någonting nytt, för det gör det alltid i den här branschen. Mm. Då får man titta på det och utveckla om det är någonting som vi har en core-kompetens som vi kan erbjuda inom den nya nischen. Mm. Så säkra den här betalningslösningen och sen så expandera i de här nya områdena som du pratar om med NFT och så vidare. Absolut. Mm, intressant. Ja, en sista fråga då, för jag vet att tittarna är nyfikna på det här. Vad tror du om bitcoinpriset framöver? Rakt upp. För det har ju varit ganska skakigt och sen har det... Ja. Nej, men det är en skakig period och det vi ser, det jag ser i bitcoinpriset nu är, det är ju... En ny formation som kommer fram. Ja. Så det är, jag skulle säga att det är svårt att avgöra vart det är på väg. Men min känsla är väldigt positiv. Mm. Och jag ger ju aldrig några finansiella råd såklart. Men, nej. Men ja. Jag är positiv. Ja, intressant, intressant. Ja, jag vet att du måste vidare nu. Men tack så mycket Christian Ander, grundare och numera även vd igen för Gubit Group för att vara med oss här idag. Tusen tack.